Hej allesammans och välkomna till en ny video på kanalen. Idag så kommer ni få se en helt sjuk video, nämligen 10 bilder på världens värsta mammor i stort sett. Det finns säkert värre, men några utav världens värsta mammor. Vet ni om att jag lägger upp en ny video i stort sett varje dag? Jag lägger ner så mycket tid här på YouTube, så var så snälla att prenumerera så ni inte missar någon video nere på kanalen. Missa inte någon video här på kanalen helt enkelt. Jag skulle verkligen uppskatta det. Och har ni inte varit med och tävlat på min Instagram ännu, så finns det fortfarande möjlighet. Du kan nämligen vinna ett par sneakers, valfria sneakers, till ett värde upp till 1299 kronor. Om du följer mig på Instagram, det är den här bilden tävlingen ligger ute. Och under den bilden så står alla instruktioner. Det är så enkelt. Vinnaren kommer dras på söndag, alltså imorgon, så missa inte nu chansen att vara med och tävla. Valin Lea heter jag på Instagram. Dagens fråga kommer ifrån Julia och hon undrar: vart gick jag i skola? Gick jag i skola i Sverige eller gick jag i skola i Etiopien? Svaret är: jag gick i skola i Sverige. Hela min skolgång har skett i Sverige. Med detta sagt tycker jag att vi kör igång den här sjukt roliga och underhållande videon på en gång. Ni kommer bli liksom, det är häpnadsväckande hur de här bilderna tagits på de här förskräckliga mammorna. Vi kör igång på en gång. Den första mamman här är, ja, först när jag såg den här bilden så tänkte jag bara, men den här mamman som står i string och kramar sin typ pojkvän, att bara ta en sån bild är kanske lite olämplig. Jag vet inte riktigt, mammor har väl lite så här kriterier på hur de ska bete sig på nätet, eller ja, en dold liksom regel, vad ska jag säga. Men det är inte det som är liksom det sjuka i den här. Bilden är även, herregud, tittar man noga så kan man se att vem har tagit barn. Då kan man se noga, vem är det som har tagit bilden? Tittar man i spegeln som är där bak så kan man klart och tydligt se att det är typ hennes son. Alltså hur gammal kan det vara? Typ så 2-3 år, kanske 3, ungefär Elvins ålder, står och tar bilden på sin mamma och hennes kanske nya pojkvän, eller så är det mamma och pappa, i string och bara puta. Alltså allvarligt talat, vem utsätter sitt barn för det här? Alltså nej, nästa är så himla sjuk. Alltså, ja, när man är mamma och har nyss blivit mamma, så är det många mammor som ammar. Och ja, amningen, jag kan säga själv, jag ammar båda mina barn. Och det är, kan vara ett trubbel att hitta bra platser. När man är ute och shoppar så det är inte alla typ så här shoppingcenter som har ett litet amningsrum. Så det kan vara lite att man får göra på offentliga platser. Men det här, det är att gå över gränsen. Kolla in den här mamman. Hon sitter på en moped eller en liten motorcykel eller en skoter, något liknande, med barnet i famnen och ammar. Alltså allvarligt talat, det här är helt sjukt och det ser inte ut som att det går verkligen sakta. Och pappan, jag tror att han, eller vem den är, drivern, håller i ett paket med blöjor. Det här känns inte okej. Alltså det ser för det första livsfarligt ut. Jag tror att mamma sitter så här på sidan, ni vet så här damsadel på mopeden. Fattar ni hur lätt det är att falla bakåt? Och med barn i famnen. Alltså hon sitter och ammar på ett, alltså åkande fordon. Det här är helt vansinnigt. Visst att barn kan vara hungriga, då måste man ge, men då får man ta med tusan stanna och stå stilla. Alltså det här är så vansinnigt. För er som har sett mina tidigare liknande videos vet att jag älskar såna här bilder. Alltså, oh my god, det här är så sjukt. Här ser vi då en mamma som riktar en pistol ner på hennes dotter. Alltså kolla ansiktsuttrycket på dottern. Det är liksom så, mamma skona mig, inte idag igen, skjut mig inte. Alltså låt mig leva. Nej, det här är ju helt galet. Alltså varför, vad händer? Varför skulle man vilja rikta en pistol? Och den här pistolen ser ju, ja, det är svårt att säga, för att alltså fake pistoler ser ju så himla äkta ut, så att det skulle lika gärna kunna vara en. Men det är inget kul skämt. Det är inget kul att stå och liksom rikta en pistol på sitt typ så här 1,5-åriga barn. Det här är bara inte okej att ta en bild på det hela. Det är inte så okej att leka bara ding ding ding, men det är definitivt inte okej att ta en bild på den här händelsen. Oh my god. Nu är det inte ett litet barn det handlar om, utan här har vi en mamma som är en extremt
bra förebild eller vad. Kolla in den här bilden. Här har vi en tonåring som står, herregud, på toaletten och putar med rumpan lite sött. Och vem tar bilden? Jo, det är hennes mamma. Av liksom åldersskillnaderna som man kan se, så känns det som att det är en mamma. Och mamma liksom skrattar, nu ser din rumpa riktigt stor och fyll ut, nu tar vi en bild. Klick. Nej, vem gör så här? Alltså, jag har två söner, jag kommer inte ta några abs-bilder på dem, kan jag säga. Eller för den delen på något annat. Men, alltså allvarligt talat, varför skulle du vilja göra det här? Du vill inte att din dotter ska ha en bild på hennes telefon när hon står i rum, alltså i trosor, i bar rumpa nästan. Det här är inte okej. Att man kan bli galen som mamma, jag har blivit galen så många gånger. Men det finns ju gränser. Alltså ibland kan ju typ barnen liksom inte vilja samarbeta när man ska klä på dem. Och det kan vara liksom en fight på morgonen. Men inte går man då utan kläder. Alltså man lämnar inte huset utan kläder. Kolla in den här bilden då. Här har vi alltså en mamma som handlar med sin son. Och de kommer inte, eller de kom inte överens innan de lämnade huset. För här, eller så skiter hon i det. Det kanske är en varm dag ute och hon bara, det blir bra med bara blöja. Allvarligt talat, pojken, den lilla pojken, han har bara blöja och skor. Och de är inne på matbutik. Alltså what? Vem? Vad? Va? Man... Nej, det här finns liksom, jag skulle aldrig bara, okej, Elvin han sträta emot och då får han hellre stanna hemma. Ska han inte ha på sig kläder, då stannar du hemma. Du går inte på matbutik, du låter inte ditt barn gå på matbutiken i bara blöja. Det här är ju helt sjukt. Här har vi en mamma som är en väldigt, väldigt bra förebild för sina barn. Eller sin dotter kanske man ska säga. Ja, vad ska jag säga om den här utsmyckningen? Man kan se att mamma står här och posar sexigt i sexiga underkläder. Och ja, det är väl typ en 10-årig liten flicka som är hennes dotter som tar bilden på henne. Och det reflekteras då i spegeln. Vad ska mamma till med de här bilderna kanske man ska tänka sig för? Alltså nej, be inte, ta på självutlösare då. Be inte din 10-åriga dotter, sätt inte ett exempel på att sända sexiga bilder till en flört. Alltså det är inte okej. Lite moral måste man ju tusan ha. Stackars lilla flört. Hon bara, mamma du ser jättebra ut. Klick. Nej, mamma du ska inte göra så här. Du ska vara en bra förebild till mig. Nej, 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 big no. Nästa bild är helt, nästan grym. Det här har vi en mamma som sitter och asgarvar för det första. Och jag tror att det är antingen pappan eller hennes brorsa eller hennes nya man eller vad det nu kan vara. Det är en man bredvid henne som håller i en cigarett. Som trycker ner cigaretten mot munnen på hennes son som hon har i famnen. Och mamma tycker att det här är så himla kul. Men titta på den stackars lilla pojken. Alltså han håller på, eller han gråter säkert krokodiltårar. Nej, jag vill inte röka! Alltså nej, stackar. Och pappan bara, eller mannen, han bara, nu ska du röka. Ser verkligen intens ut. Och mamma bara, ha ha ha. Alltså allt på den här bilden är bara fel. Och att din mamma liksom säger ifrån och tvingar sin lilla son till att få en cigarett så här nära in till munnen, det är inte okej. Oj, här är vi inne på en matbutik igen, eller en butik, och vi ser en liten bebis. Jag tror att den till och med ligger och sover. Ligger den och sover? Ja, antingen ligger den och leker eller ligger den och sover. Den ligger i en vagn, en kundvagn. Och de har lastat på, alltså stora grejer, vad är det här? En skoter! Alltså det är en skoter och massa kartonger och massa grejer ovanpå vagnen. Fattar ni inte att det här är livsfarligt? Tänk er att en lilla bebis ligger där under. Och det finns risk, tänk om de bara bumpar in i vagnen och bara paketen faller ner på bebisen. Det är inte riktigt så att han kan lyfta och trycka upp det. Alltså det här är ju helt sjukt. Att riskera livet på sitt lilla knyte, det är inte okej. Återigen en pistolbild, gud jag älskar dem, det är till mina. Jag måste göra en pistolspecialvideo, allvarligt talat, dumma människor med pistoler. Kommentera, vill ni ha en sån video så ska jag fixa en sån, för det är till mina absoluta favoritbilder. Vi har en mamma och en, herregud, är den kanske en 6 månader gammal baby. Och när man är 6 månader så kliar tänderna väldigt mycket. Jag kommer själv ihåg mina barn, de ville äta och bita på allt. Men hallå där, säg stopp när det kommer till pistolen. Alltså du kan inte låta din dotter eller son gnaga för att klia på tänderna
för att du har en pistol tillgänglig som den fick syn på. Alltså nej. Alltså va? Pistoler och barn, pistoler med människan överhuvudtaget är big no. Du ska inte använda pistoler. Och här sitter en liten 6 månaders baby. Det kliar så skönt med den här svarta prylen. Alltså om han bara visste, eller hon, hen, bara visste när den växte upp, eller kolla på den här bilden. Och vem tog bilden, och vem, alltså nej, och mamma bara sitter och skrattar, hahaha. Är hon typ såhär någon maffiafru och bara, du ska lära dig och det ska börja sig tid. Alltså inte okej. Och hörni, vi har kommit till dagens sista mamma som är helt sjuk. Alltså det var på nyheterna angående den här mamman. Här kan vi se en bild på hur mamman injicerar. Ja. Här sprutar mamman in botox i sin dotters panna. Alltså dottern är 8 år gammal och mamman har redan börjat botoxa pannan. Alltså what? Vet hon ens, alltså varför ska man använda botox? Det ska man använda när man börjar få rynkor. Jag tror knappast att den här 8 månaders babyn har rynkor. Och även om hon skulle ha det, låt henne vara. Vad är du för typ av mamma som bryr sig om den 8-årigens lilla flicka? Alltså hon gråter, typ hon mår dåligt över den här tragedin eller traumatiska upplevelsen. Fy skam för dig. Mamma ser dock väldigt ung ut, så det kanske är så här från MTV. Teenager and pregnant and teenager, 16 and pregnant eller vad det nu heter. Det här gör mig i alla fall mörkrädd. Vad kommer ske i framtiden om det här redan har påbörjats? Så där hörni, det var alltså mina 10 extremt dåliga mammor. Tänk om jag hade lagt upp en bild på mig när jag gjorde något tragiskt med barnen. Nej gud vad hemskt, jag är en bra mamma, så inga funderingar på det. Tack så jättemycket för att ni tittar på den här videon. Lämna jättegärna en like innan du lämnar den här kanalen. Och ni har väl inte missat min merch som jag har släppt för några veckor sedan, där ni kan köpa mina egen designade t-shirtar, hoodies och allt möjligt. Länken finns nere i beskrivningen. Jag vill säga tack så jättemycket för att du tittade på den här videon. Jag uppskattar det så himla mycket och jag uppskattar mina följare mer än allt annat. Det är ni som har gjort det möjligt för mig att stå här och babbla framför kameran. Och ha en fin dag. Behandla andra som ni själva vill bli behandlade, så blir världen mycket bättre. Och jag fick faktiskt en kommentar, istället för att säga ha en fin dag, gör en fin dag. Det tyckte jag var verkligen så här. Ja, du gör dina dagar, så att du bestämmer om du vill ha en bra dag eller inte. Så gör ditt bästa till att få en bra dag. Vi ses imorgon med en sjukt intressant video som ni inte vill missa. Ta hand om er tills dess och puss på er. Hej då!